Då ber jag fullmäktige att inta sina platser igen och förklarar sammanträdet för öppnat efter kaffepausen. Och vi är framme vid den fjärde interpellationen. Och den är ställd av Klara Aranda, Sverigedemokraterna. Vilka åtgärder vidtar Region Östergötland med anledning av det kraftigt ökande antalet tuberkulosfall? Och jag frågar regionfullmäktige om interpellationen får ställas. Och då är ordet begärt av Klara Aranda, Sverigedemokraterna. Varsågod, Klara. Tack, fru ordförande. Skulle vilja börja med att tacka för interpellationssvaret. Jag tycker det är mycket glädjande att Region Östergötland arbetar för att motverka detta problem. Och det är positivt att regionrådet också tycks se allvarligt på de ökade fallen av TBC. Precis som också påvisas i interpellationssvaret är det så att antalet tuberkulosfall har ökat i vår region, vilket jag tycker är beklagligt. Jag menar att Region Östergötland måste fortsätta att arbeta för att förhindra smittspridning till största möjliga mån. Och på sikt också verka för att tuberkulos utrotas. Som sagt, jag är glad över att det finns någorlunda omfattande arbete mot spridning och hantering av TBC. Och min förhoppning är också att Region Östergötland kan gå i bräschen för detta viktiga arbete. Jag skulle därför också vilja ställa några följdfrågor till regionrådet kopplade till interpellationen. Som jag menar är centrala för att vi ska nå den nollvision som jag räknar med att samtliga politiker här strävar efter. Anser regionrådet att våra anställda har tillräckligt bra kunskap om TBC och sjukdomens spridning, eller krävs det ytterligare utbildningsinsatser? Om så är fallet, skulle dessa insatser kunna bli verklighet inom en snar framtid, och vilka skulle i sådana fall beröras? Världshälsoorganisationen har som bekant uppmanat Sverige att ta fram en nationell krisplan till följd av den drastiska ökningen av TBC-fall. Och inte minst med anledning av att många invånare i vår region kommer från så kallade högriskländer undrar jag om det inte bör upprättas en översyn av hur det fungerar idag och om det är läge att eventuellt förbättra de rutiner som i nuläget finns. Tack. Tack så mycket, och då går ordet till Kristoffer Bernsköld, Socialdemokraterna. Varsågod, Kristoffer. Tack så mycket. Tack så mycket för interpellationen. Jag tänkte börja i den änden att du beskriver i din interpellation att det här var en sjukdom som var utrotad, och sen att vi nu har kraftiga och svåra problem för att det kommer människor från flyktingar från afrikanska länder såsom Somalia, Eritrea men även Afghanistan. Underförstått är det ju såklart att du tycker att det är ett problem att de kommer hit och har de sjukdomarna, och sen så gör det till någon form av att vi ska tycka att de inte ska komma hit. Med det sagt så tycker jag att själva andemeningen till interpellationen är knepig och tycker att den är lite felaktig. I mitt svar så redogör jag för, och jag tycker det var snällt att du tackade regionrådet. Man ska inte tacka regionrådet, jag har inte på riktigt haft ett dugg med allt det här arbetet att göra, utan det är våra duktiga medarbetare som har sett till att det här har gjorts. De har ju då identifierat hela 53 fall, vilket ju inte är särskilt många, och det är väldigt begränsat till vart de är, och man har fått ganska snabbt kontroll på dem. Sen räknar jag upp massor med åtgärder som inte jag har bestämt om, utan som smittskyddsmänniskorna och de som jobbar i den här verksamheten har sett till att det blir gjort. En stor eloge till dem, och stort, vi ska ha stort tack och vi ska skänka dem en varm tanke för att de så snabbt och så duktigt och kompetent har hanterat det här när det har dykt upp. Dina följdfrågor så måste jag ju, för den första, om de har tillräcklig kunskap eller inte, så jag kan tyvärr inte svara på den på så här rak arm. Det politikersvaret på det är såklart att det alltid bör finnas möjlighet att det finns kunskapsluckor som man såklart behöver fylla ut. Det andra svaret är ju också att människor med legitimerade yrken ska se till att man har adekvat kompetens och kunskap för att kunna genomföra de insatser som medborgarna kräver. Om det behöver göras mer så kan jag tyvärr inte svara på det. Jag vet inte heller vilka grupper som det skulle kunna beröra. Jag gissar att om vi får signaler om att det skulle behövas mer kunskapsinsatser så får vi fundera på hur det ska gå tillväga. Spontant skulle man ju kunna tro att det kanske är andra yrkesgrupper som möter människor än just hälso- och sjukvårdspersonal som behöver ha kunskap om det här, som man kan larma och säga till sjukvården så tidigt.
Men jag skulle vilja med det avge mitt svar. Tack så mycket. Och då är replik begärt av Klara Aranda. Varsågod. Okej, det var många ord men kanske inte så mycket viktigt innehåll. Mer personliga åsikter känner jag, politiska åsikter. Men jag får i alla fall tacka dig för svaret eller försök till svar. Och jag kommer följa upp det här ärendet och hoppas att man arbetar med det jag har anfört. Tack. Och då är replik också begärt av Kristoffer Bernsköld, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack så mycket. Du är ju med i ett politiskt parti. Jag är också med i ett politiskt parti. Vi präglas av våra värderingar. Det är fullt lämpligt att vi ger politiska svar på politiska frågor. Särskilt när det handlar om att man ska misstänkliggöra människor som flyr hit. Vi har ju ett ansvar utifrån lagstiftningen att ansvara för hela det här med smittspårning och se till att man hittar sånt. Det följer vi till 100% som det ser ut i dagsläget. Om det skulle förändras så kommer vi få information till det genom brukliga kanaler från vår verksamhet. Och då kommer vi såklart ge dem förutsättningar att lösa det. Du kommer fortsätta att få massor med politiska svar på frågor som implikerar det. Tack så mycket. Och då ett avslutande genmäle av Klara Aranda. Varsågod. Ja, jag skulle bara vilja veta på vilket sätt som vi misstänkliggör personer i den här interpellationen. Kan du utveckla det lite? Nej, jag får inte svara. Tråkigt. Då var det slut på det replikskiftet. Och också tomt på talarlistan. Och jag frågar regionfullmäktige om vi kan anse debatten för avslutad. Kan vi då notera att interpellationen är ställd och besvarad?